allihopa! Som ni hör så är min röst så mycket bättre och idag tänkte jag faktiskt ha någonting som jag, alltså det egentligen heter det mukbang, men jag tänker att jag svenskar till det lite utan att säga att det får heta lunchlåda, för jag tycker det låter mer mysigt, fabulous, ja i alla fall. Så idag har jag köpt lite mat, så nu har jag inte riktigt bra i halsen. Men det är tur att bara jag som ska äta det här. Det jag köpt idag är nämligen till lunchlådan nämligen lite pommes. En pommes-tallrik och en pizza som heter seafood som innehåller räkor, musslor. Ja, och allt det här har jag köpt på American Pizza Day. Men det komiska utav alltihop är att jag har inga rena bestick. Eller jo, jag har en kniv så jag kommer behöva sitta och äta det här med händerna. Men jag hoppas ni kan se över det. Pizzan har jag köpt från American Pizza Day och är ni i Skövde någon gång, alltså jag bara, ni måste åka förbi där. Jag vet inte, det ligger vid Samtorget, jag vet inte riktigt vad, alltså man ser det väldigt tydligt, men är ni i Skövde, då måste ni äta på American Pizza Today, för de har helt amazing food. Och egentligen, som ni vet, för er som läser bloggen och så, och ni som kikar in ibland, vet ju om att jag är vegetarian. Men jag har också insett att det går inte att vara helt vegetarian, eller egentligen ska jag inte äta något djur överhuvudtaget. Men det går inte för mig att undvika det, för att det finns knappt något utbud som är helt djurfritt i Skövde, utan då får jag sitta och äta lite sallad, och hur gott är det egentligen? Jag är ingen sån där person som tycker om att laga mat direkt, utan jag föredrar hellre att kunna köpa min mat. Jag tycker det är onödigt att slösa det på min tid att stå och laga mat. Det är klart att jag står och lagar mat någon gång ibland, men när jag väl lagar mat då är det kanske ganska basic mat. Alltså jag lagar ingen mat som går mer än 10 eller mer än 30 minuter, för jag tycker det, nej, då kan jag hellre åka iväg och köpa mat. Och som du kanske också förstår så äter jag ute ganska ofta. Jag äter väl ute mellan 2 till 3 gånger i veckan, varav att jag beställer hem också mat 1 till 2 gånger i veckan. Så jag lagar väl mat kanske 2 gånger på en hel vecka. Max 3. Men jag tycker verkligen det är så galet tråkigt. Veckan, förlåt att jag hostar, alltså, men jag är inte helt frisk egentligen. Jag kan faktiskt uppriktigt säga att jag avundas lite de som faktiskt kan med att laga mat, för eftersom att jag själv inte besitter den kompetensen överhuvudtaget, så är jag faktiskt väldigt avundsjuk, för att man sparar väldigt mycket pengar på att kunna laga mat. Alltså, nu låter det som att jag är helt handikappad, men det är klart att jag kan laga mat, men jag gör det här så eftersom att jag bor själv. Alltså hur kul är det att stå och laga, nu äter jag inte kött längre, men till exempel när jag gjorde, hur kul liksom är det att stå och laga kotletter till sig själv. Alltså det känns ganska patetiskt. För att det här är mer vettigt att åka och hämta mat och äta själv, men då blir det lite som en utflykt. Det blir lite som en liten sån här grej att göra. Men det kan också vara för att jag är väldigt lat och jag känner liksom att jag orkar inte sitta och hålla på och laga mat. Men till alla er som faktiskt kan och tycker det är kul, alltså all cred i världen. Och har ni tips och idéer hur det kan bli roligt att laga mat, absolut kommer det. För jag tycker det är så jävla tråkigt. Eftersom att jag är vegetarian och egentligen inte ska äta något djur överhuvudtaget, utan jag äter ju skaldjur och fisk. Men eftersom att jag äter ju ute ganska ofta, så blir ju utbudet nästan hela tiden detsamma, och det är ganska tråkigt. Så jag har valt att när jag äter ute så äter jag fisk och skaldjur. Detsamma gäller när jag är hemma hos folk, för att man måste också kunna vara lite flexibel tycker jag. För omgivningen har ju inte valt att jag vill bli vegetarian, utan det är någonting jag har valt. Så jag tycker att man måste kunna vara lite flexibel. Sen att jag inte tål mejeriprodukter, det är väl en annan sak. Eftersom att jag är laktosintolerant, så jag blir ju nästan som en vegan, fast ändå inte. Bara att det där andra, alltså att jag inte dricker mejeriprodukter är väldigt ofrivilligt. Eftersom att jag blir dålig i magen. Alltså det är som för mig att äta laxeringsmedel. Det har blivit så mycket mer på senare tid. Jag tål det ibland. Det här är ju som sagt ost i det här och mjölk. Och det kommer jag känna av senare ikväll, kan jag garantera.
Och för er som undrar så har jag faktiskt varit vegetarian tidigare i mitt liv. Det låter som att jag har levt 2 gånger. Men i alla fall, när jag var yngre, när jag var typ runt, hur gammal var jag? 9-10 år. Jag gick i 4 så ville jag bli vegetarian för jag älskade sojakorv. Det var så att en tjejkompis med mig blev vegetarian och hon sa, kan inte du bli det också? Och då frågade jag mamma om jag fick bli vegetarian. Men jag fick direkt nej. För hon ville, alltså hon kunde inte någonting om vegetarisk kost. Så det var ett nej. Men då slutade jag faktiskt med, det här är inget att rekommendera, men då slutade jag faktiskt med att dricka mjölk, slutade äta kött, slutade äta fisk, skaldjur. Utan jag åt bara ris, potatis åt jag inte ens. Alltså grejen var, det var så sjukt för att när jag var yngre så avskydde jag broccoli, alltså nästan alla grönsaker. Jag tycker fortfarande inte om kokta morötter. Jag tycker det smakar väldigt speciellt. Så det var ganska ironiskt att jag faktiskt slutade äta kött när jag var så pass liten dels. Och inte riktigt om broccoli, blomkål, alltså morötter, råa morötter tycker jag om. Och det tyckte jag om då. Ärtor var okej då. Jag åt inte potatis, jag åt inte bönor. Det äter jag fortfarande inte. Alltså helt ärligt talat. Bönor ser ut som någonting man fått upp efter krogen. Om man dricker för mycket. Fräscha ni sitter och äter till det här, stackars er, förlåt. Men idag äter jag alltså allt förutom bönor. Groddar är skitgott, linser är jättegott. När jag var liten så var jag väldigt kräsen och det var därför min mamma egentligen inte ville att jag skulle bli vegetarian. Och min läkare sa, eftersom att jag var det under då man växte, nu är inte sydamerikaner jättelånga i sig, men för er som inte vet så är jag sydamerikan. Och man är inte så jättelång som sydamerikan. Men i och med att jag började som vegetarian, jag åt inte det jag egentligen skulle. Utan jag gick bara på tabletter nästan och åt min lilla sojakorv och cornbiff och cornfilé. Så gjorde det att jag fick inte i mig de näringsämnen som jag behövde för att växa. Så även våran skolsyster rådde mig att inte bli vegetarian eftersom att redan som liten så har jag varit undernärd och hon sa att det kan bli ett problem för dig i puberteten att du inte växer som du ska. Men jag har nog alltid tyckt om djur ända sedan jag var liten. Jag minns till exempel att jag tog sådana här maskar, alltså som hängde på marken och sniglar och grodor. För grodor tycker jag inte om idag. Grodor och paddor är bland det läskigaste djuret jag vet. Alltså, jag skämtar inte. Det kan få mig att springa väldigt, väldigt fort. Även om jag klackar eller inte. I alla fall. Och jag liksom fångade de djuren för jag ville ha som husdjur. Och så byggde jag ett terrarium. Så byggde jag ett terrarium till dem för jag inte fick ha ett eget husdjur. Så fick jag mitt första husdjur och det var ett marsvin. Egentligen ville jag ha en råtta. Alltså min önskelista på djur har alltid varit konstigt. Det har liksom varit hund, katt, råtta. Vi hade någonting i vår grundskola för att alla barn skulle lära sig läsa på ett roligt och bra sätt. Och det var att man skulle få låna böcker på biblioteket. Och jag minns så väl att jag blev till med portar från faktaböckerna med djur. För att min min fröken tyckte att jag läste för mycket faktaböcker om till exempel marsvin, råttor, kaniner, hamstrar, möss, gerbiler, degur, chinchilla, afrikan pygmej, alltså you name it. Så till slut var det så att jag fick välja en faktabok och sen så en barnbok. Och då tog jag alltid de med störst text och de som man läste ut jättefort för jag tyckte de var så sjukt tråkiga. Alltså, jag hade varit någon sån där person. Och jag vet också när jag hade sån här klassen simma, om man skulle redovisa boken man hade läst, så hade jag läst till exempel Den fantastiska sällskapsråttan. Den handlar om råttor och hur man tränar råttor och bla bla bla. Alltså inte en jäkel brydde sig säkert om vad jag hade läst. För att i deras värld var ju typ hockey, fotboll, slåss och hoppa hopp det mest ballaste. Men jag tyckte faktiskt djur alltid var liksom number one. Alltså shit, jag har nästan ätit upp hela pizzan. Men jag kan också berätta att jag inte ätit någon frukost för jag är helt hållet glömt bort det. Jag har städat hela lägenheten bland annat. Jag vet att jag skulle spela in det, men jag glömde bort det. Men den är i alla fall ren.
Vilket man inte kan tro på mina vloggar. Med tanke på hur det ser ut. Anledningen till att jag slutade vara vegetarian när jag var så pass ung. Men jag började äta kött igen när jag gick i 8, så jag var ju det ungefär 5 år. Det va? Och jag började i 4. Och jag vet om liksom att alla mina kompisar, eller mina klasskompisar, de sa bara, men du blir bara vegetarian för att hon blev det. Alltså din kompis. Och jag tycker liksom det är så himla löjligt, för att jag var ju det ändå och jag är det idag. Och det är ingenting liksom jag bara får för mig för att någon annan får för sig. Men... Och jag fick ju ofta kommentarerna, tycker du ens det där är gott? Eller smakar det ens gott? Och jag kan vara ärlig och säga att det är klart att fårfilé inte smakar samma som kycklingfilé. Men om vi ska säga så här, alltså stek en kyckling och en fårfilé utan någonting, inga kryddor eller någonting, bara stek den. Så kan jag nästan garantera att ni knappt känner någon skillnad. Om ni inte vet om skillnaden redan innan. I början tyckte inte jag om sojamjölk. Det tycker jag verkligen inte. Men alltså ska man välja på att må bra i magen eller vara helt krisig. Det är klart man väljer sojamjölk i sådana. Jag hade något som heter Nyhem. Det är ett kristet läger. Och för er som inte vet så mina föräldrar är kristna och hela släkten är kristna. Utom jag typ. Och jag har ingen emot kristna överhuvudtaget så länge de inte prackar på sin religion på mig. I alla fall. Så jag sa att där på Nyhem så borde man antingen tält eller husvagn. Det fanns ingen frys. Vilket är en väldigt stor nackdel om man är vegetarian. Eftersom att våra produkter måste vara frysta. Så jag hade alltid med mig i början, de 2 första dagarna så hade jag med mig lite frysväska. Med sojakorv. Och konfilé. Och någonting mer. Och sen så vet jag att mamma packade med fiskbullar. Och fiskbullar, det har nog varit det vidrigaste jag någonsin smakat. Alltså smakar seriös kattmat. Och anledningen till att jag vet att det smakar kattmat är för att när jag och min bror var yngre, då låtsades vi att vi var djur. Och så att, ja men om vi ska låtsas, för jag gick in i min roll så pass hårt. Om vi ska, för jag var en katt och han var en hund. Ja, men om vi ska låtsas för att vi ska vara djur, då måste vi äta deras mat. Jag fattar inte att jag säger det. Men ja. Och då, min kusins katt fick ju kattfilé, gelé, alltså sån där ser ut så, luktar jättegott men smakar fan. Och så smakar fiskbullar. Och min bror åt hundmat och det var torrfoder. Vem drog nitlotten? Inte var han i alla fall. Nu börjar jag sakta men säkert bli mätt och jag tror jag sparar resten till någon som sitter där nere och väntar på att världen ska bli bättre. Och sen så lägger jag in lite i kylen. Men jag hoppas ni gillar temat och lunchlådan. Så får ni ha så jättebra, så hörs vi med sen en annan dag.